Hallå då Samantha, här är Steppe och välkommen tillbaka igen till Premier League Fantasy. Idag ska jag ta och laga dagar jag ska ta och bruka i nästa runda. Som du ser så är nästa runda inte för 12 januari, det är nu på tisdag. Så det är ändå några dagar till att sätta upp lag och sånt. Men jag har valt att lägga ut videon idag så att det är lite tid för första runda tar och starta. När man går in på ligan min, vem kan slå Snippy, så är det faktiskt ganska många som har tagit och mält sig på. Som du ser, väldigt många som har mält sig på. Faktiskt 2 sidor med folk som har mält sig på ligan. Så det är väldigt bra, väldigt många som har mält sig på. Så det blir otroligt göj att se hur det går i den ligan där efter hvert. Och så går vi över på det laget jag har tagit och valt för den första runden på Fantasy Premier League. Fakt att köra med Petr Cech i mål. Arsenal ska spela mot Liverpool, och Liverpool de har ju ett skademareritt av en annan världen, så jag tror att det kommer att gå väldigt bra för Arsenal i den kampen där. Nästa spelare det är Sagna för City. De och har inte en lika enkel kamp mot Everton. Everton har en del farliga spelare, men jag tror att City kommer till att göra det bra i den kampen där. Så därför så är Sagna på den första defensiva platsen där. Sagna, han kan också komma fram och laga några målgivande passningar och sånt. Så jag tror att det är en lur signering där. Och så i mitten bak där har jag Smalling, spelar för Manchester United. Manchester United har varit lite sån upp och ner nu i säsongen. Men jag tror att de kommer till att bli bara starkare och starkare utöver. Jag spelar mot Newcastle i nästa runda, och där tror jag att de kommer till att vinna ganska så grejt. Därför så är Smalling in på den passen där. Och sist så har jag Zuma för Chelsea, spelar mot West Bromwich i nästa runda. Chelsea har inte varit så väldigt bra i säsongen till nu, men jag tror att de kommer till att göra det ganska bra framöver nu. Fått in en ny tränare. Och vinna de 2 sista kamparna väl, spelat ganska bra nu, och jag tror de kommer säkrare ut över säsongen. Därför så är också William in, han också tror jag kommer att göra väldigt bra nu framöver. Anna Tuish spelar för Stoke. Han tror jag är ganska grej spelare på laget. Jag tror han kommer att skåra mål nu mot Norwich. Norwich är ju ett av de dåligaste lagarna på i Premier League, så jag tror att han kommer til å score noen mål der. Derfor har jeg tatt og satt han inn på laget. Özil for Arsenal kommer til å spille bra, det er jeg ganske sikker på. Veldig, veldig bra spiller. Har veldig masse målgivende passninger i år, og jeg tror at han kommer til å ha noen målgivende passninger mot Liverpool også. Derfor har jeg tatt og satt han inn på laget. Yaya Touré. Han er en spiller som ikke har vært sånn veldig bra denne sesongen, men han har vært veldig bra nå i det siste, og skåret en del mål, spiller mot Everton i neste runde. Tror kanskje han kommer til å banke inn noen mål i den kampen også. Og så er det Martial. Martial for Manchester United. Han er en fantastisk bra spiss, som ikke har gjort oss veldig bra i det siste. Sist kamp gjorde han veldig bra. Fremover nå, så tror jeg kanskje at det kommer til å løsne litt foran, derfor så er han med i laget. Og så er Igalo spillet for Watford. Igalo, han har banket mål hele sesongen, og jeg tror ikke at han kommer til å slutte med det. Derfor så har jeg satt han på topp på laget mitt. Og sist, men ikke minst, så har jeg Giroud. Han spiller for Arsenal, og han er en spiller som egentlig ikke har vært sånn veldig toppskårer, men i det siste så har han vært ganske bra og skåret ganske masse mål, og jeg tror ikke han kommer til å stoppe han med det. Derfor har jeg tatt og brukt han på laget. På banken så er Smarshall på Leicester. Nyom har jeg, han spiller for Watford, og så har jeg Ali og Alderweireld på Tottenham. Jeg har valgt å kjøre med Özil som kaptein, rett og slett fordi at jeg er ganske sikker på at han kommer til å få masse poeng i neste runde. Vise kaptein, da har jeg Yaya Touré. Så dette her er det laget jeg har planer om å bruke i denne runden i Premier League Fantasy. Ta gjerne og skriv i kommentarene hvis du er uenig med de spillene jeg har valgt. Skriv gjerne hva spillere du mener jeg burde valgt i stedet for, og gjerne komme med gode tips til hva spillere du mener jeg bør ta og kjøpe inn til neste runde av Fantasy Premier League. Så ta med og snakkes neste fredag. Ha det bra.